Kamera. Jag tar ett snack. Då så kör vi. Helvete. Ja, såg han dig? Han såg oss. Det är bra. Han ska se oss. Fan. Det känner jag igen. Ja. Är du också polis? Ja, just det. Vem är du? Rickard Metz, försvarsadvokat. Så ni är från polisen? Ja, just det. Varför står ni parkerade här? Vi arbetar. Ja. Och just nu så stör du oss i vårt arbete. Det är så hemskt mycket om ursäkt. Lysande. Ja, Martinsson. Han sticker nu i en gul taxi. Västerut.